Uppehåll 2 veckor. Bra var det. Välkommen tillbaka till Studio IBK. Det är det tredje avsnittet. Och med oss har vi Johan Ekenberg och Kristoffer Larsson Ström. Vi har haft uppehåll nu i 2 veckor från matchen. Hur har det varit? Skönt. Får snacka igenom lite med truppen och köra lite bättre eller hårdare fys och få tillbaka någon halvskada i alla fall kanske lite så. Bara samla krafterna för att göra bättre nu. Vad säger du, Kristoffer? Jag håller väl med Johan. Det har varit ett välbehövligt uppehåll, känns som. Vi har fått lite högre fart på träningarna och det känns som att vi är på rätt väg. Säsongsinledningen. 4 poäng på 5 matcher. Hur känner ni över det? Man kan ju inte vara nöjd kanske. Samtidigt har vi fått... Vi har inte haft den alltså, spelarmaterialet som vi gick in med första matchen. Liksom. Det har varit skador och lite bortfall och sådär, men... Samtidigt är vi på planen som vi skulle kunna leverera något, tycker jag. Så det är bara att gå vidare, som man brukar säga. Ja. Ni två spelar i samma kedja i år, som ni kanske inte har gjort tidigare. Hur har det varit, Poppe? Ja, det har varit bra. Johan är ju en spelskicklig spelare, så att det är väl bara löpa små om bollen, hoppas man då. Sen så kanske man kan sätta dit den, någon gång i alla fall. Jag ser ju precis tvärtom, det var ju Poppeboll, han snurrar upp alla. Det är... Ja, och tredje länken Reed, hur funkar det med honom? Riktigt bra faktiskt. Han är ju inte den målfarligaste som vi kanske alla vet, men han är för jäkla god att spela med. Alltså han tar allt jobbet och lätt att ha en dialog med liksom och få in så att man hittar bra lösningar och sånt. Så ja. Det funkar bra. I helgen har vi match mot Rigg i Umeå. Vad tror du om den matchen? Jag tror det blir tufft. Vi har haft en ganska tuff inledning på serien. Men jag tror att vi måste dit göra jobbet och grisa lite grann. Som vi kanske inte har gjort de tidigare matcherna. Och jag tror det är en härlig chans på 3 poäng. Ja, jag vet inte alls vilka... Jag tror att deras bästa spelare har det förra året har tagit studenter nu och flyttat söderut om det. Så jag vet inte riktigt hur deras spelmaterial är, men... Samtidigt vet jag inte riktigt hur läget är i laget nu heller. Vi har ju sista träningen här nu, så vi får se vilka som är friska. Så att... Men det är ju bara ni och grisa. Ja, fått lite frågor på stan när En dag med återkommer. Succéserien från förra året. Har vi något datum på det eller vad kan vi säga? Eller vad kan du säga? Ja, det är väl hemmamatch nästa helg tror jag. Tror jag fan. Eller så om 2 veckor. Så det kommer de nästa veckorna hoppningsvis. Och... Sen så ska vi bara hitta en intressant profil och intervjua också, eller lära känna. Det låter lovande. Då får vi tacka för den här gången, Johan och Kristoffer. Tack så mycket, Chris. Hej då. Kör nu. Okay. Tjena Joel, hur är läget? Tjena, det är bra. Hur är du själv? Har du ont någonstans? Ja, lite smått i knät. Hur länge har du varit borta nu? Det är väl lite mer än en månad tror jag. Sen premiär, va? Prognosen ser ut hur då? Det har ingen just nu. Idag. Vad sa han? Jag träffade inte idag. Jag körde bara hans gymprogram. Ja, okay. Vad gör man nu som fulltidsproff som man är skadad? Här? Är det mycket FIFA och sånt där? En del FIFA. Lite plugg ibland också. Okej. Okay. Tack för att vi fick snacka med dig en snabbt. Tack.